Det är väldigt lätt att säga att man ska ha en jämlikhet på arbetsplatsen, men det är väldigt skillnad utföra utförare. För att verkligen utföra det, då ska man se över hela vägen från ledningsgrupp, ut i fält. Vad gör vi? Och hur ska man då skapa en trivselmiljö för alla dessa unga, engagerade medarbetare som nu kommer in, som har förväntningar. Det går inte bara att ha något med ett papper, det ska vinnas i verkligheten. Och det tror jag är viktigt när de kommer hit, att man, för att få dem att stanna, då måste man se att de verkligen lever det fullt ut. Och då är det att lyssna på de frågor som är aktuella nu. Allting från miljö till trivsel till arbetsmiljö och hur man hanterar varandra. Så skapar man en attraktiv arbetsplats som speglar övriga samhället. Man behöver inte ha byggt 25 broar och man under 60, utan man kan vara kvinna med skarpa idéer också. Det finns plats för alla här. Utöver de praktiska delarna med att ta in kvinnor, att trisen påverkas självklart. Och Det är ju det hur man umgås med varandra, och att man får bort mycket av det grabbiga, det gamla tänket, och man egentligen kanske pratar eh, en hel del om vuxenmobbning. Alla känner till mobbing i skolan, men även här finns det att man... Vi är 350 personer på arbetsplatsen, och givetvis är sådana som känner sig kränkta. Att man jobbar med att få bort dem, det är inte okej. Okay. Man ska mer ta hänsyn till varandra. Jag tror att de flesta, tack vare bland annat det är Kvinnor på arbetsplatsen tänker till lite grann, vad är okej okay att göra och inte okej okay att säga. ganska ska vara en förebild i många av de här frågorna, och vi i och med att vi är ett av de största bilderna förväntas vi ligga i framkant och detta är en fråga vi ska vara på. Och vi är på den och vi som är här trivs med den och jag är övertygad om de övriga Skanska att övriga Skanska-projekt kommer göra samma sak. Det skapar trivsel att jobba med de här frågorna. Att jobba med mångfald är ganska värderingar.